Jag är på centralstationen i Stockholm. Här kommer jag förbi ganska ofta. Ett par gånger i veckan när jag ska ut på något möte någonstans i Sverige. Eller när jag tar tåget för att åka hem till Umeå. Den första tågresa som jag minns, då är jag 6 år gammal. Min familj ska åka hälsa på släkten i Bologna i Norditalien. Vi bor i Vänersborg. Och det var ett fantastiskt äventyr att åka liggvagn genom Europa och se helt nya saker. Sen när jag blev några år äldre, när jag kunde sommarjobba, då brukade jag jobba någon månad varje sommar, köpa ett tågluffarkort och sen åkte jag ut i Europa. Och det var en otrolig frihetskänsla. Att kunna kliva av tåget i Paris eller i Hamburg och sen bara bestämma, nej, nu åker jag någon annanstans. Nu åker jag till Holland, nu åker jag till Österrike eller nu åker jag till grannstaden. Att man bara fick hamna där man hamnade. Fick en massa nya vänner. Det var då jag byggde upp min kärlek till Europa. Jag fortsatte att tågluffa. Jag gör det fortfarande med min familj. Vi gjorde det här om året och vi ska ut och tågluffa igen i sommar tillsammans. Hej, hade du en cappuccino till mig? Ja, men jättebra. Tack så jättemycket. Ha en så fin dag också. Hej då. Det är ju ett väldigt annorlunda Europa som möter mina barn än det som jag fick se. Väldigt mycket har blivit bättre. Det har blivit modernare. Länder som förut var ganska slutna, de har öppnats upp. Diktaturer har blivit demokratier. Men det är också ett Europa där klyftorna växer. Där några har otroligt mycket och andra har nästan ingenting. Och det är ett Europa där nationalismen och där högerextremismen åter är på frammarsch. Det har faktiskt blivit svårare att åka tåg. Förut kunde du kliva på nattåget här i Stockholm, vakna upp i Hamburg morgonen efter. Vi kunde kliva på sovvagnen i Köpenhamn och vakna upp hos kusinerna i Bologna utan att byta tåg. Nu åker folk med billiga flyg istället. Det är dyrare och det är krångligare att ta tåget. Men vi tänkte ändra på det. Vi tänkte satsa på järnvägen, göra det enkelt, bekvämt och billigare än att ta flyget. Att resa klimatsmart ut i Europa. Det är ändå det bästa. Jag måste medge att jag nog är lite av en tågnörd. Och det är rätt vanligt att goda vänner eller grannar hör av sig när de ska ut och resa med tåg i Europa eller planera sin tågluff med familjen. Och då brukar jag ge dem lite tips om tågen kan ta. Det där nattåget som går från Paris till La Tour de Carole i Pyrenéerna. Var man kan käka en bra schnitzel i Wien innan man tar nattåget till Slovakien, kliver av i Poprad och vandrar upp i Tatrabergen. En av Europas många pärlor. Vi vill ju ha ett öppet Europa där människor kan resa som de vill och träffa sina vänner och upptäcka nya länder. Ett Europa där det är viktigare än att företagen får göra som de vill över hela den europeiska unionen. Och vi har politiken för att fixa det. För att det ska kunna gå att åka nattåg ut i Europa. För att man inte ska slå sönder järnvägarna med privatiseringar som EU har gjort till stor del. Och för att de som flyger riktigt mycket ska få betala mera skatt. Och det ska vi använda till billiga, bra tåg och klimatsmart resande runt om i Europa.